Ja, kära vänner. Den kalla älven är lös. Den sveper över Isengard och tar med sig all smuts som IG Farben har ackumulerat över tiden. Det är en metafor, men ack så bra den stämmer på verkligheten av idag. Vi skriver den 6/12, alltså december månaden, den sista månaden på året 2021, och vi går en mycket speciell jul till mötes. Men innan dess så har vi ett antal mys, och idag är det måndag. Idag är det måndag på en ny vecka, och det blir en händelserik vecka. Var så säkra så här i tider av kyla och is. Det är måndag och det är dags för ett måndagsmys. Ja, det är ju en del saker i görningen, kan man ju säga faktiskt, utan att överdriva. Och vi har en ny energiminister som inte vill kalla kärnkraften hållbar. Man måste ta det här i delar. Det går inte att vända ett par hundra års mental programmering bara på en kafferast. Man får ta det i delar, precis som om man ska äta en elefant. Det går bara en tugga i taget. Och ni ska ha det största av tack, precis som vanligt. Ni är helt fantastiska och det här går jättebra. Ni ska ha det största tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det här går mycket, mycket bra. Och vi befinner oss i ett anmärkningsvärt bra läge i förhållande till utvecklingen av världsopinionen. Vi håller vår position i den här formationen hur bra som helst. Tack för att ni hjälper till. Tack för att vi får med er och göra det här tillsammans. Den här energiministern, han är lite speciell, och varför? Ja, det är en lång historia. Vi har det här med kalla kriget, vi har kärnkraften, människors syn på kärnkraften. Varför är den på så vis? Hur är det här egentligen? Det börjar kristallisera ut sig, och det har med energifrågan att göra. Det är väl kanske inte någon stor överraskning för människor som har följt den här kanalen länge vad det här egentligen grundar sig i för någonting. Och det är samma gamla vanliga intressen. Och de här gamla vanliga intressena, det är de gamla vanliga intressena som fanns bakom IG Farben. Och som vi har gått igenom i otaliga olika upplagor. På mys, på föreläsningar och så vidare. I artiklar på Facebook, i artiklar på bloggen och så vidare. Det här går inte att missa längre. Det här är helt klar optik. Det handlar nu om att vi måste dra med oss fler på vagnen. I takt med att det här klarnar i omvärlden och allt fler kan se vad det är som händer i verkligheten, så naturligtvis uppstår en viss panik på sina håll inom de intressen som då företräder den djupa staten, och även en del intressen som faktiskt inte förstår bättre vad de egentligen håller på med för någonting. Men vi ser nu hur allt mer och allt fler av de paladiner som har tjänat den djupa statens väl faktiskt byter fot under galgen. I USA på CNN är det numera öppen kritisk självrannsakan, och det har aldrig någonsin varit fallet tidigare. Dock, det kommer för sent. Det är för lite. Det är alldeles för lite. Det är helt enkelt inte trovärdigt att de har varit så in i helvete dumma i hela huvudet så länge. Nej, det duger inte. Det duger verkligen inte längre.
Ja, någon tycker då att den här regeringen styrs från ett annat land, och ja, faktiskt. Så kan man ju säga att det är, för första gången är det så. Däremot har det här landet styrt en massa andra, det här landet och landet, men den djupa staten har styrts härifrån under väldigt, väldigt lång tid. Det är någonting som väldigt många missar i det här sammanhanget. Vad är det egentligen som styr det moderna kriget? Vem sitter på kontrollerna i så motto för de här tre stora delarna, eller bärande delarna av det moderna kriget? Vad är det för intresse? Det är, handlar om, ja, informationshanteringen. Det handlar om ekonomin. Det handlar om den kinesiska militära verksamheten. Mm. Och det bullas upp. Det börjar mullra i horisonten. Det ska spelas teater. Big time. Det här kommer samtidigt som en rad olika händelseförlopp och utvecklingar äger rum. En fantastisk tid, en omvälvande tid. En tid för eftertanke. Att inte springa för fort på de här känsloskapande bollarna. Vänta. Tänk efter. Och det är alltså speciellt när det gäller de här leden inom landet som har en massa idéer om vad det här är och inte är, men helt och hållet saknar analys för de bärande delarna i det moderna kriget. Helt och totalt. De verkar närmast helt befriade från allt som man kan kalla tänkande. Det handlar inte om personer. Det gör inte det. I så mått då. Det räcker inte med att det är en person. Och därigenom ska allting dömas av. Det måste ses till. Vad gör vederbörande? Med vilket syfte kan det här möjligen ske? Vilken planering kan ligga bakom? Vilka effekter vill uppnås genom den ena eller andra insatsen? Vad kan ligga till grund? Som sagt, regeringen styrs från ett annat land, så är det. Och vi kan vara helt säkra på att ja, det har att göra med telekominfrastruktur. Det har att göra med energiförsörjning. Det har att göra med kinetisk militär verksamhet i så motto. Helt jävla bombis. Ja, ni gillar ju det där uttrycket. Det gäller att sätta sådana gamla grejer på plats igen så här. Patrik Kronqvist i Expressen nämnde vi förra gången, och S lät universitetet godkänna sig själv. Och det är klart, handlar om informationshantering i det moderna kriget. Då är inte utbildningsväsendet det som man bara släpper och låter vara helt enkelt, utan det måste spela ut sin roll också i det här. Och det har den djupa staten inte missat. Absolut inte. Absolut inte. Men även där har det vänt. Även där har det vänt. Och det här är precis som med kärnkraften. Det går inte bara att göra det här på en gång. Det finns alldeles för mycket, om vi ska kalla det för träskallar, institutionaliserade på universiteten. De har sin inkomst och utkomst ifrån den verksamheten som de medverkar till där. Så är det. De kommer inte göra avkall på de prioriteringarna och de känslogrunderna och värderingarna i brårasket. Det händer inte. Det händer inte. Tänk på det. Det här är inget sprintlopp. Det är inte det. Och det kan jag tala om, att det är lätt att tänka sig att det är det. Det vet jag. Det är bara att berätta om Ivar Kreuger så löser det sig. Men det är inte fallet. Verkligheten ser inte ut så. Det handlar om att nöta, nöta, nöta och nöta. Inte ge upp. Stå på. Det är det som skapar förutsättningen för att nå målet. Ingenting annat. Ja, vi har ju en del, ja, och säga, alla som inte jublar åt svaga högskolor får kalla sig universitet. Om man taskig människosyn får man då förmoda. Och ja, Jönköping och Södertörn är ju två klassiska exempel på det här. Inte minst då Södertörn, och ja, vad ska man säga? Det återstår att se om Anna Ekström, den nya ministern, och hon finns i en rad olika sammanhang som man nog inte kan kalla för allt för smickrande. Och inte minst när det gäller undertecknad har hon varit en ganska sådär engagerad människa i de här sammanhangen. Och det får man väl nästan se
i ljuset av vad som har hänt nu senaste dygnet. Och ja, man kan väl säga så här att hon är ju i alla fall inte så negativt inställd till stigmatisering och så här för de människor som, så att säga, påtalar att det här kanske inte stämmer så där väldigt väl med verkligheten ändå, alltså, som ni försöker göra gällande. Det är naturligtvis så att hon blir minister av en anledning, och den anledningen är idag rätt uppenbar. Det är ingen i den församlingen av ministrar som inte är vald med en viss grund. Och den grunden är inte deras moraliska föredömlighet. Det är helt jävla säkert. Deras moraliska originalitet skulle man kunna säga däremot har en del, ja, med saken att göra. Och sen får man väl försöka tolka det bäst man kan, alltså. Jaha, och vi hade ju en del om granar förra gången, och det där måste vi, nu är det jul igen, hej och hå, i det där. Och ja, det är ju lite sådär, det här med Krav larmade som Smålandsgrans bluff för flera år sedan, och det där är ju naturligtvis någonting som har satts i system, alltså, ifrån de här enskilda vinstmaximeringsintressen. Det tror väl fan det. Det finns ju liksom inget annat. Och så måste man acceptera att det är. När enskilda vinstmaximeringsintressen figurerar i de här sammanhangen, så handlar det om att tjäna pengar. Det handlar inte om någon allmän välvilja till samhället. Det är dags att förstå det. Och där måste man någonstans ställa upp den här ekvationen. Vad är det egentligen rimligt att man har för någonting till vad i de här sammanhangen? När är ett enskilt vinstmaximeringsintresse av nytta för allmänheten, och under vilka former, eller kanske snarare till och med så här, finns det ens något sånt tillfälle? Eller är det möjligen bara någon form av saga, en dikt, en historia, ett narrativ som vi har fått lära oss existerar i verkligheten? Det finns en nytta i det här. Marknaden är egentligen någonting som inte behöver, den bygger inte på konkurrens. Och konkurrens, det skapar faktiskt mycket mer än vad det eliminerar. Fast det egentligen betyder eliminering, tävling och så vidare. Eller är det där en tankevurpa som man har planterat i huvud människor med ett syfte? För att göra det här systemets förekomst möjlig överhuvudtaget? Kan det vara så? Kan det vara så jävla eländigt? Det kan det nog vara, va? Ja, vi lär ju bli varse. Tids nog, och den tiden är nu, helt enkelt. Vi har tagit upp det här med Europadomstolen som fällde FRA-lagen, och det tar vi upp igen, och nu utökar man FRA-lagen ändå. Det är ju lite fantastiskt att man gör det i alla fall. Vad kan det bero på? Ja, vad kan det bero på? Vad är det man vill åstadkomma för opinionsbildningseffekter med en sån artikel? Vad vill man skapa för reaktioner? Att det inte står i Expressen, Aftonbladet, Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter, det är väl inte så kanske mycket att förvånas över. Nej, det är det inte. Det är det inte. Det får komma lite från snedden utifrån. Så länge, till exempel från Bahnhof. Bahnhof har figurerat i olika sammanhang, till exempel i samband med FRA-lagen och så vidare. Mm. Men sen blir Piratpartiet kapat direkt också. Fick plats i Europaparlamentet. Spelar någon roll? Betydelselöst, kanske? Mm. Ja, någon gjorde någonting bra, för att jag ska säga att det där med Rotel 41, Stockholms tingsrätt, och den lilla röra som uppstod där, det var i alla fall bra, så någonting som någon från Piratpartiet ställde till med, och det ska inte glömmas bort i de här sammanhangen. Det var bra. En hel del andra i den där ledningen var kanske inte lika moraliskt föredömliga, om vi säger som så. Så har vi uttryckt oss lite hovsamt, kanske. Ja. När det gäller Investor så är det ju lite eljest, eftersom de är då i fokus för den, så att säga, konstellation eller den samordnade insats som bedrivs av de länder som bekämpar den djupa staten. Och det tror jag de flesta har förstått nu, och vi har ju vår gamla bild där på
Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin och Donald Trump och Xi Jinping med sina förstoringsglas med ljuset från verkligheten på Ericsson Globe Arena som det hette på den tiden, där numera Avicii Arena som för övrigt ska ha någon form av konsert. Kan det tänkas finnas som en del i det här folkbildningsprojektet? Det här är alltså världens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det måste koordineras samfällt över hela linjen för att nå optimal verkningsgrad på insatserna. Och det blir bara löjligt när de här människorna som säger att det här är inte koordinerat, det här finns ingen planering, det här är, ja, Donald Trump, han jobbar för den djupa staten. Jaha, det är inte koordinerat alls. Men nu har vi kommit till den punkten att nu börjar man se att nej, men så kan det faktiskt inte vara. Okej, då kan vi säga, då kan det inte vara så. Det kan vi köpa så långt. Men vilka är då de krafter som motverkar här? Det är inte Donald Trump, säger ju de här entusiasterna på svenska sidorna då. Vars analys saknar allt, eller kanske ska säga saknas totalt. De bara säger så och sen skickar de med en länk på något vis. Som i sig innehåller, ja, vad man kan förvänta sig helt enkelt och ingenting annat. Ja, hur är det här egentligen? Alltså, har man inte fundamenta klart för sig vad det här är för typ av spel och vilka delar som ingår i spelet och vad de delarna i sin tur består av för typ av sammansättning? Vet man inte att telekominfrastruktur är viktigt eller tycker att det inte är så viktigt? Förstår man inte att betalningsinfrastrukturen för bankerna med kontosystemet? Förstår man inte att kraftförsörjningen är avgörande för att den delen av den elektroniska verksamheten ska existera? Ja, då är det ju som det är liksom. Då får man snacka om mördarvaxet och man tar en liten del så här och så plockar man in det på något vis som styrande då för hela funktionen och underdelarna i det moderna kriget. Alltså, det är en analys som inte anstår ens hunden i huset. Alltså. Hunden i huset kan räkna ut att det inte är så där. Men ändå, det liksom fortsätter på något vis. Det fortsätter. Och så kan vi inte ha det. Så kan vi inte ha det. Vi måste hålla oss till verkligheten. Det är bara så. Och visst, det är ingen stor del och det blir naturligtvis en diskretare framtoning ju närmare så att säga huvudsidorna man befinner sig. Men jag roar mig lite med att titta då på runt om när de här figurerna så att säga uttrycker sig i olika sammanhang. Och ja, man får faktiskt konstatera det att visst, alla har rätt att yttra sig, men man ska heller inte underskatta fördelen då med att också hålla käften, om det är nu så att man inte begriper bättre. Så ja, det är ju så. För som svenskar plägar göra så tar man inte gärna råd eller lyssnar på information. Det verkar vara någonting som upplevs som främmande, någonting farligt, någonting dåligt. Man skulle kunna säga att viljan till kritisk självrannsakan, den är påtaglig, för att uttrycka sig hovsamt då. Ja, Ukraina yttrar sig som vanligt då om att det blir stora invasionsföretag från rysk sida, och man får väl säga så här att det må ju vara en from förhoppning. Det kommer naturligtvis inte att bli så. Det fattar vem som helst att det som sker, det sker av en anledning, och det kommer inte bli någon invasion på det viset i det här sammanhanget. Det finns ingen möjlighet. Däremot kan man ju säga så här, det är inte ett osannolikt företag då och se att man försöker skydda den delen av befolkningen i Ukraina som faktiskt är ryssar och rysktalande, som finns då i de östra delarna. Det kan man väl tänka sig är inte särskilt osannolikt. Hur det där ska hanteras, det är kanske lite svårare att säga, men så mycket kan man säga att det är definitivt koordinerat mellan USA och Kina och Ryssland och för all del även Turkiet, Iran och så vidare i det här mot den djupa statens nytta. Så är det också.
Och vi har ju sagt det återkommande då att Ukraina kommer att bli så att säga den pivotarie eller den utgångspunkt eller vad vi väljer att kalla det för då, som gör att det här faller in i Sverige på ett mycket påtagligt sätt. Och vi har ju en rad olika historiska grejer och långt tillbaka i historien dessutom i det här. Och vi kan väl med någon mån också hänvisa till modernare grejer, det här med Tjernobyl och Westinghouse och ja, och Robert O'Brien, den amerikanska säkerhetsrådgivaren, och hans uttalanden om det här med till exempel filmen från Tjernobyl, om Tjernobyl, som gjordes av svenskar och rollbesättningen var svenskar och sådär. Han sedermera sa att de tänkte göra en likadan om Wuhan som de gjorde om dem. Alltså, jaha, dem, ja. Och det är ju inte liksom skitsvårt att se vad det här är för någonting i grund och botten längre. Det är ju liksom, och då blir det ännu mer patetiskt med det här snittersnatteret om att nej, det finns, och sen har det dykt upp en ännu värre då, liksom en fullkomligt imbecil grej, alltså det här med att vi ska göra en väpnad revolt, finns det folk som säger. Jaha. Ja. Det är också en sån här grej som man tror inte är möjligt liksom. Vad skulle hända om vi försökte med något sånt, tror? Man kan ju säga så att den militära bildningen hos de här människorna som håller på, nu är inte militär bildning, men man ska säga militär bildning i kombination med eget fritt tänkande, det är en mycket ovanlig kombination i det här landet, det kan man säga så här, jätteovanlig verk. För det är ju trots allt någon form av formatering, alltså så, och ja, vad ska vi säga? Och om vi nu försökte, vi leker med det hypotetiska exemplet då, att vi skulle göra något sånt här, liksom folk skulle samlas på gatorna med spadar och högrepar och gamla hagelbrakar och vad de kan uppbåda för någon form av eldkraft eller så att säga, vapenmakt. Ja, vad skulle hända? Vad skulle den djupa staten göra till exempel om de upptäckte det där? Mm, vad skulle kunna hända? Det är ju det här, det brister ju liksom direkt. De här människorna som håller på det här viset, de kan för lite, de förstår ju inte ens vad som man tänker så här. Vad hände ISIS? Vad hände ISIS? Vad gjorde Ramzan Kadyrov? Och de flesta sitter ju faktiskt och tittar på det här. Och de, ja, det är svårt att komma ihåg det. Ja, men så här då. När arabiska våren ägde rum, då hade Ramzan Kadyrovs underrättelsetjänst fattat för länge sedan alltså, vad som var på väg. Ja, helt garanterat, så är det på så vis. Och även då, den här telekominfrastrukturen var naturligtvis redan, de som avlyssnade, de var redan avlyssnade då, så. Man talar inte om när man gör det. Alltså. Det är det som gör informationsförsteget och gör utvecklingsförloppet möjligt överhuvudtaget. Ja, och det som händer då är naturligtvis följande. När Ramzan Kadyrov får reda på att de håller på att uppbåda arabisk vår då så där, när de rullar ut över nordafrikanska kontinenten där. Och då händer någonting alltså. Helt plötsligt. Och de vet att det här med ISIS är liksom i pipen. Det ligger planläggningsmässigt längre fram. Då kommer det vara en väldig massa tjetjener från underrättelsetjänsterna. Och en del förgreningar med andra länder också. Så kommer sluta upp i de här sammanhangen. Och hjälpa till med den här revolten. Och där har man skaffat ett momentum, en hävstång för att börja bryta sönder den här inifrån. Mm, det är så det går till. Och det första som skulle hända om de här genierna som vill hålla på med väpnade revolter, det är att det skulle dyka upp en massa folk och vilja hjälpa till helt enkelt. Och de har lite bra vapen och såna här grejer också, är hjärtligt välkomna. Så. Mm. Och på den vägen blir det.
Så inom en inte allt för avlägsen framtid kommer de här människorna finna sig lite sådär sidesteppade i det här. Det gäller ju liksom att ha problemformuleringsinitiativet, narrativet. Ja, och det kommer djupa staten sno tämligen omgående. Det går alltså inte med ett gäng lirare som inte begriper någonting om hur det här spelet spelas på en högre nivå. Som kommer med fina idéer om nu ska vi ha väpnade revolter. Det är helt värdelöst alltså. Helt värdelöst. Då måste man måste ju börja någonstans med att ha en underrättelsetjänst och så har man koll på andra underrättelsetjänster. Annars blir det jävlar inget bra med det här. Det är helt säkert. De kapar den på en gång helt enkelt. Lite grann som vi brukar säga det här exemplet att två man bestämmer sig för att göra någonting och går ut på hemliga skogen och liksom säger så här, nu ska vi kämpa till exempel då sionismen brukar vi ta som exempel då. Och då tar det bara en sekund så hoppar du upp bakom en sten då en till i det där som jag vill vara med och bekämpa sionismen. Ja. Mm, men så då. Och sionismen är alltså ett politiskt verktyg för att destabilisera Mellanöstern. Och så har det varit. Och det har blivit en kapad religion då i det här. Och ja, resten är känt helt enkelt. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt bra att ni är så duktiga som ni är nu. Och det behövs. Det behövs. Och vi behöver bli fler också dessutom. Det är mycket som spretar på grund av den här typen av insatser som faktiskt fortfarande bedrivs. I form av det här med väpnat det och sprutvaccin, muppar och hej och hå liksom. Den där historiens virologiska aspekter är totalt död. En poäng som är värd att ta upp och som jag har tagit upp tidigare, det är ju det här faktiskt med att det påverkar DNA, och det kan mycket väl vara på så vis. Och om den processen är irreversibel eller inte, det får vi låta vara osagt, men det spelar egentligen ingen roll. Det gäller att torgföra den informationen som att den ändå existerar oavsett om man gör det eller inte. Och det i sin tur fyller den funktionen att då kan man börja ägna sig åt immaterialrättsliga frågor i det här. Och är det så att man har fått DNA påverkat då kan ju faktiskt den som har de upphovsrättsliga fördelarna hävda då ett ägande över de delar av organismen som är påverkade av det här, det vill säga alltihopa. Och då kan man ju säga så här, då har man i alla fall skapat sig ett ganska bra spadrest då. I det där. Man kan verkligen säga det är så spades alltså. Och ja, för det är inte så många människor faktiskt som skulle uppskatta då att bli uppringda då av ja, någon sån här företag som håller på med sådana vacciner och säger, som säger så här, nej men vi behöver lite organdonationer från din familj här, ta med er ungarna och kom hit nu. Vi behöver era levrar imorgon klockan 8. Det är vår egendom. Och då har man slagit två flugor i en smäll. Dels har man fått en så att säga, rätt så hyfsad hävstång på det här med immaterialrätt. Är det riktigt lämpligt i alla lägen? Det är ju mycket tveksamt kanske då. Och sen kan man ju säga att det här med ägande, det kanske också får en lite annorlunda konfiguration i huvudet på folk då. Det kan ju vara så i alla fall. Och det ska man inte underskatta, att den här typen av pedagogiska verktyg, den kommer man få stöta på nu alltså. Oaktat hur mycket bäring du har på verkligheten eller inte. För det finns alltså en pedagogisk poäng med att ta fram dem i det här sammanhanget. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att göra bilder som människor kan koppla till sina egna känslor och grundande värderingar. Och kanske konstatera att det här är väl ändå inte sådär riktigt lämpligt. Det här med tvångsvaccinering. De som tror på allvar att det här handlar om att vaccinera folk på det viset. Nej, men kom igen nu, alltså, så enkelt är det, så banalt är det inte. Det är inte det. Det handlar om att människor ska vakna. Det handlar om att människor som faller för sig själva och sina egna känslogrunder och värderingar faktiskt ska få en minnesbeta för de har varit lata och inte tänker efter. Det handlar det också. Men det handlar mindre om att skada. Det handlar mindre om att
avfolka planeten i det här. Det är bara så det är. Ja, och som sagt, energin är någonting som måste kontrolleras och rekordhöga elpriser, då står Ljunga kraftverk stilla. Det är minst han inte det enda kraftverk som står stilla om man släpper på för fullt i älvfårorna. Och Ljungas vattenstånd är jättehögt. Varför jävla tjatet om Ljungan för hela tiden då? Jo, det var ju de där 0,5%. Det var ju det. Det var ju det. Det är den mest utbyggda älven i hela landet. Det är själva älven ovanför Isengard. Isengard är fabriken alltså. Fabriken ligger i Ljungaverk. Det är den fabriken som tillverkade tungt vatten. Det är den fabriken där Lise Meitner satt och spjälkade uran. Och de resultaten skickades till Oppenheimer i Manhattan-projektet. Hon träffade bland annat sin systerson i Kungsbacka, tror jag det var. Ja, i alla fall. Och det var han som uppfann då startmekanismen för kärnladdningen. Och så vidare, och så vidare, och så vidare i det här. Och ja, vi har pratat om det där så mycket så att det kan ni söka efter på bloggen, alltså Lise Meitner och det här. Det finns ja, en och annan spaltmeter om vi säger som så, helt enkelt. Och när Ljunga kraftverk står stilla nu i det här laget och man matar på fullt ut i älvfårorna och man skyller på ett litet läckage av hydraulolja, 10 liter ungefär, då är det ju som det är. Och den optiken är glasklar för de som orkar tänka efter allra minsta. Så är det bara. Det här är älvarnas älv i Sverige och det är platsernas plats i Sverige när det gäller Wallenberg-dynastin och de här fasonerna. Det är alltså Norsk Hydro som har, och ja, superfosfatfabriken som har hållit till där. Och ja, SS hade ju kontor bredvid det där också, för säkerhets skull. Och vad ska man säga? Fantastiskt. Fantastiskt. Det finns till och med tungvatten, flaskor på Länsmuseet i Härnösand från den här tidens verksamhet. Man holkar ur hela Gällöberget för att göra en vapenfabrik och en omlastningsplats då för två tågsätt och inne i fjället alltså. Litet arbete. Det gällde ju bara små volymer om man i efterhand påstått då. Så det är därför man måste holka ur ett helt fjäll. Nu har de en skidanläggning där inne med många kilometer spår. Ja, men så kan det kanske vara. Det kommer kanske också visa sig, det har redan visat sig, men det kommer bli mer uppmärksammat. Ja, andra stjärnor i sammanhanget är naturligtvis Tullverket, det är ju alltid det va. De är tillbaka i Gävle hamn i jakt på illegala varor och vi har ju påpekat det där under rätt lång tid att det är ju lite anmärkningsvärt det här med att man har då den högsta så att säga, andelen amfetamin i avloppsvattnet i hela Europa. Det är ju lite konstigt sådär. Och sen har man ingen tull. Det här är påtalat då för någon form av ledarskapsutvecklare på Tullverket vid något tillfälle. Det här är lite udda. Och det kan man ju faktiskt... Det har man svårt att undvika att tycka alltså. Det är ju nästan som man får känslan av att... Är det verkligen inte meningen det här då? Det bara händer. Det bara händer, det är så bara. Ja. Mm. Men för hur är det egentligen med den här och narkotikahandeln här som är så helvete storskalig och så vidare? Skulle det ens vara möjligt utan att, så att säga, systemet skapar förutsättningar för det? Annars kan man ju följa en myra eller vad fan som helst med de här systemen som är informationshanteringssystemen, övervakningssystemen. 1984 är ju liksom ingenting mot vad de här systemen som finns idag gör möjligt. Men ändå fungerar det här på ett konstigt vis. Det är ju konstigt. Och det kan ju inte gärna bli bättre av att man saknar
helt och hållet saknar då närvaro i ett sånt ställe som Gävle. Det är det enda stället längs ostkusten som det saknas tull. Och om det inte är det, varför är det så då? En annan mycket drabbad position eller ett annat mycket drabbat ställe eller en annan mycket drabbad stad i Hudiksvall. Även Söderhamn är sådär. Det är konstigt. De saknar också tullverksamhet och otroligt mycket narkotika. Det är en slump, en tillfällighet, inget mönster. Det verkar nästan helt symmetriskt i och för sig när man tittar på det, men det kan ju vara slumpen, det kan det vara. Eller så är det ju inte det, utan det kanske är något annat. Vem vet? Vem vet? Ja, nu händer det grejer i alla fall. Nu är det slut med det där. Nu är det slut med det där. De som jobbar på Tullverket här må ju vara hur ruttna de vill. De har ögonen på sig, det vet de. Och det kommer komma fram, vad som har varit. Så är det också. Och då vill det nog till att man har svar på tal när frågorna kommer. Tro inget annat. Mm. Jaha, vad ska vi säga? Det är som vi sa, det här i Epoch Times då, så ja, vad ska vi säga? Det här med DNA påverkat av mRNA could be patented by vaccine manufacturers. Alltså det där är ju en sån grej alltså som är allvarlig. Och det må ju vara som det är med det egentligen då kanske. Men den kommer i alla fall upp nu. Och den kommer så att säga få anföras på allvar alltså. Och det kan man ju se som ett tecken på att var vi befinner oss då i den här utvecklingen av folkbildningen. Och ja, vad finns det att säga egentligen i så mått då? Det är ju inte många som kan tänka sig något värre än att bli uppringd av ett sånt här aktuellt och, ja, vaccinföretag som då säger så här, nej men vi alltså hävdar då vår immaterialrättsliga grund för att vi ska ha din lever. Den är alltså påverkad av det här vaccinet och det är nu vår egendom därmed. Och om inte annat så är det så här, det här vi vill pröva det här rättsligt. Och är det så att du förlorar så kommer du få betala våra rättegångskostnader. Och då har man då till exempel Pfizer eller AstraZeneca eller så här på andra sidan rättssalen då. Och man själv blir svarande då och ska försöka försvara sin egen lever och såna här grejer. Ja, det är, risken är uppenbar att det kan bli dyrt alltså. Och som sagt, men syftet är ju inte den här levern egentligen. Syftet är att människor ska reagera. Människor ska se att det här är lite tokigt. Vi kan inte ha en immaterialrätt som ställer då de mänskliga rättigheterna på ända liksom på det sättet. Eller på det viset. Och då hävdar ju de då naturligtvis att det är inte någon mänsklig rättighet. För det här är ingen mänsklig grej alltså. Det har varit en mänsklig grej innan det här vaccinet, men när all den stund som det här vaccinet kommer in i den mänskliga organismen, då slutar det också att kunna klassificeras som naturligt. Och därför blir det också patenträttsligt giltigt. Det är så de kommer hävda det då, anförare. Mm. Och de kan säkert hitta ett antal till vinklar också, så jag bara tog en sådär. Men det är ju liksom själva tanken. Och det här kommer folk tycka är jävligt dåligt. Jävligt dåligt. Precis som det här med tvångsvaccinering. Det handlar om att väcka folk. Det handlar om att folk reagerar. Samtidigt som man inte ska försätta dem i en sån affekt så de blir helt radiostyrda av känslan alltså. De måste hinna tänka efter. Det är liksom inte svårare än så. Det är enkelt. Jaha. Då så. Ja, Biden han kommer göra det mycket, mycket svårt för Putin. Fantastiskt alltså. Ja, dramaturgin är ju inte att ta miste på. Det luktar då Mnuchin lång väg alltså. Jag håller på att ta fram det och jag tror det mest kraftfulla och meningsfulla åtgärderna för att göra det mycket svårt för herr Putin att göra det människor är rädda att han kommer att göra, säger Biden enligt AP då, Associated Press. Och vad kan man säga i den meningen är väl det att
ja, vilka människor är som blir rädda för att man ska göra vad egentligen? Några människor som blir rädda, hittills i alla fall, har blivit rädda i alla fall. Det är ju uppmaningen de människor som verkar för djupa statens räkning, eftersom allting Joe Biden har gjort har blivit helt kontraproduktivt i förhållande till vad många människor trodde att skulle hända när han blev vald. Faktiskt, han har ju gjort det precis omvända hela tiden. Det är mycket, så att säga, nominella värden på orden, så att säga, som kanske till en början i vart fall talade för att det här skulle bli jättebra för den djupa staten. Verkligheten har nu visat sig vara en helt annan. Det blir inget bra alls för den djupa staten i den meningen. Det blir värdelöst helt enkelt. Det har naturligtvis varit meningen hela tiden. Och precis som vi har sagt under hur lång tid som helst nu, alltså. Det här var nödvändigt. Det fanns ingen annan väg helt enkelt. Det var för djupt. Det kunde inte vi ha någon aning om. Hur djupt det här var. Vi kunde inte ha någon aning om hur det såg ut i USA. Och USA är alltså den vita handen. Det är den verkställande handen. Det är den som utför det som huvudet, ögat, anbefaller. Så. Och där sitter kontrollen över informationshanteringen. Det här är inte kärnfysik. Och vi kommer fortsätta att tjata om det här. Tills dess att till och med de här människorna som inte förstår ett enda sammanhang om någonting i princip. Utan bara tar lösryckta fragment och sätter in någonstans hur som helst utan relaterande samband. De kommer också tvingas att förstå det här med tiden. Och det är ett evigt jobb. Det är hela resan. Det är hela vägen. Det är målet med livet i det här. Vi måste hjälpa varandra i den meningen. Jaha, och det spända läget i konflikten har inte avtagit efter mötet i Sverige mellan USAs utrikesminister Antony Blinken och hans ryske motpart Sergej Lavrov. Det här var väl väldigt märkligt egentligen. Tänk om man släpar hit i Sverige 56 stycken utrikesministrar. Och det var ju inte mer i tidningarna eller i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna än vad matchen mellan AIK och Hammarby tog i medierna. Det var ju konstigt. Jag menar, är det många som kände till väldigt många andra utrikesministermöten där det var 56 stycken? Och USA och Ryssland och så vidare. Där det inte är mycket rubriker, mycket media, mycket täckning. Vad beror det här? Pratar de om någonting som inte kanske lämpade sig för trycken? Måste saker koordineras? Måste några rättas in i ledet kanske? Kan det vara så? Vad hände sen efter det här? Vad hände där egentligen med hon Nobeldonnan där i Myanmar? Det kom ju lite efter det. Kom en dom. Men det var ju en jävla struntdom alltså. Ja, hur kan det där vara egentligen? Ja, det där måste man tänka efter lite på här. Hur kan det här ligga liksom i utvecklingen? Ja, hur kan det bli? Vad kan vara syftet? Ja. Jaha, Blinken har sagt att USA har bevis för en planerad rysk invasion, alltså i Ukraina, och säger att landet kommer att svara med bestämdhet om Ryssland sätter sina planer i verket. Trots en massiv rysk desinformationskampanj utgör Ukraina inte på något sätt ett hot mot Ryssland eller söker konfrontation på sätt som skulle rättfärdiga militär intervention. Det enda hotet är det om ny rysk aggression, sa Blinken efter mötet. Lavrov och sin sida anklagar USA och NATO för att röra sig allt närmare den ryska gränsen och kräver att expansionen ska upphöra. Och vad är egentligen poängen med det? Jo, det är naturligtvis att det går ju aldrig att veta exakt hur mycket djupa staten inblandning som finns i de egna leden, och får någon av de här chansen att sätta igång en falsk flagga så kommer man naturligtvis att göra det. Va? Och därför gäller det så att säga att inte skapa det tillfälle som gör tjuven.
i den meningen. Det är ju viktigt som fan alltså. Och därför ser det just ut på det här viset. Och jaha, vi vill som president Putin har sagt inte ha några konflikter, säger Lavrov. Enligt Oskar Jonsson, forskare i rysk krigföring och därmed med en så att säga rätt så given nominell svansföring på namnbrickan, har den politiska retoriken i konflikten blivit märkbart hårdare det senaste halvåret. Och det kan man ju säga med viss naturlighet, trots att han är den han är, den här Oskar Jonsson. Rysslands krav har blivit mycket starkare och man vill ha juridiskt bindande garantier. Och så börjar man ifrågasätta Ukrainas rätt att existera som stat, säger Oskar Jonsson. Från både amerikanskt och ukrainskt håll kommer rapporter om hur Ryssland mobiliserar vid gränser mot Ukraina. Enligt Ukrainas regering har Ryssland samlat 115 000 soldater vid gränsen. Ja, det är som sagt, det är några bataljoner hit och dit från dagen till annan då. Men så länge man håller sig på så att säga sitt eget landsterritorium, så är det väl ändå lite svårt att med någon trovärdighet hävda att det där är någon form av övertramp. Alltså det där är lite som det är helt enkelt. Ja, och det är ju lite sådär med i Australien då, med det här med karantin, eller vad heter det, karantänläger och ja, allt sånt där. Och det måste till alltså sånt där, och det är frågan om hur det ser ut naturligtvis i verkligheten, men den mediala bild som förmedlas ut, den är ju naturligtvis ganska entydig, och det är ju liksom en ja, fascistoid historia bortom allt vad vi har varit med om i västerländska civilisationer. Och det finns ju alltså en pedagogisk poäng med att hålla det på det viset. Det måste se ut så. I verkligheten, från folk på plats, så ja, det verkar svårt att identifiera sig med det här som vi får se tydligen. Ja, men det må ju vara som det är med den saken. Det handlar om folkbildning det här alltihopa. Och det är liksom inget annat. Och att ja, Jukusa då, om man säger så, Australien, Nya Zeeland, Kanada, England och USA, det är ju vad det är inom Five Eyes, och Five Eyes har ju varit det som har varit grunden till alla de här problemen hela tiden, globalt nu, och främst då genom sitt stora öga högst upp då, Sverige. Så har det varit så, och den utveckling som har varit under förra året, det beror på den delen. Och på tal om Kanada, så ja, vad ska vi säga, det är ju lite, när det gäller Trudelutten där, han är ju liksom en riktig skämtfigur alltså. Och det här blir bara mer och mer dråpligt och ja. Det är gamla kronkolonier. Brittiska kronan inblandad. Brittiska kronan har sitt fögderi över skatteparadisen. Det är bara så. Och det måste man komma till rätta med. Det här handlar om ekonomin också. Mm. Det handlar om systemet med pengar, det handlar om vem som skapar pengar, det handlar om betalningsinfrastrukturen, det handlar om kraftförsörjning för att de här betalningarna hur ska kunna äga rum alltså, och så vidare och så vidare. Ja, det är lite sådär eljest. Och som sagt, det är högt vatten i Ljungan nu för din, vad det nu innebär i metaforiska omskrivningar. Det är inte bara i verkligheten, utan det är annars också. Och det ska man ta med sig helt enkelt. Det är viktigt nu. Och ja, vad ska vi säga? Oklahoma stämmer Biden-administrationen när det gäller då det här med National Guard och Pentagons covid-19-vaccin, tvångsvaccinering. Va? Det här är någonting som dras till sin spets. Det handlar om pedagogiken, det handlar om optiken, det handlar om att människor förstår vad egentligen är rimligt att man gör. Så man kan inte bara följa hur jävla dumma direktiv som helst. Det går inte att skylla på att jag lydde bara order och så vidare. Och så vidare. Man måste ställa sig upp själv och stå upp för sin moraliska och etiska hållning i det här. Och tro att man som individ skulle ha rösträtt utan att stå upp för ens så mycket. Ja, men då kan man ju sälja rösterna också. Hur lätt som helst. Är det rimligt om man ska ha demokrati? Har man förtjänat demokrati om man tycker så då? Nej, det har man inte. Det har man inte. Och individens roll i det här kommer att bli
mycket mer framträdande. Man måste ta sitt individuella ansvar för sin egen personliga utveckling som människa. För att samhället ska kunna utvecklas. För det är bara genom att individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Jag har sagt det här nu väldigt många gånger. Jag kommer fortsätta säga det väldigt många gånger till. För det måste in i huvudet på människor. Det måste bli en bättre medvetenhet. Och när man kommer till den här bulletin då, tidningen. Så, eller Göteborgs-Posten då, med den här vederbörna som brukar skriva i gänget där runt bulletin och sådär. Ja, då kan man säga så här, då börjar man svänga lite på det här med vad är värde för någonting? Vad är språkvården för någonting? Vilken roll har språkvården i det här? Ja, lika värde i förhållande till vad? Man brukar ju säga så att alla människor har lika värde inför Gud, men endast där alltså. Inför alltet alltså. Så långt. Men det är många grejer man skiter i att säga i de här sammanhangen medialt, och det finns naturligtvis en tanke bakom det då. Och det är en tanke som bygger på det här med behandlingen av språk och vilket intryck ska skapas och vilka tankar ska skapas och så vidare. Vilka opinionsbildningsmässiga effekter söker man med sitt budskap? Och det där är ju liksom, är det inte så att det framgår tydligt att det är det allmännas bästa, och ja, då ska man dra öronen åt sig direkt alltså. Då ska man vara på sin vakt. Alltså att det finns egennytta och enskilda nyttomaximeringsintressen som försöker då få åt sig, det tror jag faktiskt inte man behöver förklara för så många längre. Det börjar de flesta ha förstått nu. Så det blir ju frågan, hur stor enskild nytta ska få belasta den allmänna nyttan? Och varför? Varför ska det vara så? Ja, det är ju lite som det är det här egentligen. Och ja, många frågar ju då, vad betyder ens det här uttrycket alla lika mycket värda liksom? Ja. Det är väl, man får fundera lite på det där helt enkelt. Men man kan väl säga så här, ett liv har ett värde. Ett liv. Om det är lika mycket värt för alla människor, då är ju det någonting att tänka på. Kan man börja där och den här tanken. Och så kan man tänka sig vidare lite grann. Det får man, måste man göra själv då, man måste etablera sin egen förståelse själv. Det kan inte jag göra härifrån, jag kan förklara, men jag kan inte förstå åt någon annan. Jag kan förklara för människor, men jag kan inte förstå åt människor. Det måste man också ha klart för sig där. Man måste anstränga sig, det duger inte annars, helt enkelt. Jaha, 60-tal fall av misstänkt omikron på julbord var fullvaccinerade. En succé med andra ord. Och då tänker man ju då, ja, nu kommer alla fatta att det där är en riktig jävla medial blåsning. Ja, det kan man ju. Då kan jag snyta mig så länge medan alla fattar det då. Ja, jag kunde faktiskt till och med, ja, gå ut med hunden eller åka och träna eller något. Och fortsätta och vara säker på att inte, ja, alla hade förstått. Det är så. Det här blir otroligt känslostyrt. Och lika väl som att hela den här insatsen med covid-19 och det här är kapad och ägnad då att skapa momentum, en hävstång för folkbildningen i och med alla de här övertydligheterna som nu är övertydligheter, men från början var mera otydligheter för många, fast det fanns helt uppenbara fall av, ja, man kan säga så här, man visste tidigt att man kunde skita i de virologiska aspekterna på det här. Det här var någonting som utan medierna, så nej, noll alltså. Det får ju, ja, det får ju faktiskt det här kärnkraftskräcken att framstå som tämligen sublim, liksom en finkänslighet orkestrerad, jag vet inte vad, opinionsbildningskampanj eller. Ja, nej men visst, det är julbord nu då.
tänker alla på julborden istället. Inte det att den här själva konstruktionen med liksom en blåsning. Det, nej. Ja, det är, man får säga som det är helt enkelt. Jaha. Ja, ja. Omikron, the ultimate evidence of danger from vaccine inequity, säger Röda Korset. Och ja, vad ska vi säga? Ja. AFP då. Det är otroligt att vi fortfarande inte inser hur mycket vi är sammanlänkade. Därför kallar jag omikronvarianten för det ultimata beviset. Ja, kontrollen alltså. Sådär. Det är ju en riktig lekstuga. På så vis. Det är det ju. Och människor måste förstå det här. Och ja, vi måste göra oss av med alla de här yviga typerna då, eller i alla fall förklara dem för vad egentligen de håller på med. Men de skräckporrar och skräckporrar och skräckporrar. Det är precis som de på allvar tror att det finns ingen planering i det här. Whatsoever. I någon som helst sammanhang. Nej. Och det är på fullt allvar Joe Biden håller på som han gör. Allvarligt. Allvarligt talat alltså. Det är lite lustigt att man ändå framhärdar i det där. Det måste man ju säga. Det är ju lite så alltså. Ja. Jaha, vad ska vi säga? Det här med ägande är någonting som kommer att komma upp ordentligt. Och man gör det i medierna nu också hela tiden. Man kör på i den ändan. Vad är det här ägandet? Vad syftar det till? Vad är det för någonting? Kan man ta med sig något när man åker till himlen? Hur fan äger man mark liksom? Vad innebär det egentligen? Man har ju rätt att bruka den, det är väl en sak. Men vad äger de? Vad är det där egentligen för någonting? Det där måste man tänka lite på. Jaha, förbluffande brist på allmänbildning i vissa ämnen då, och det är naturligtvis Kajalis och Carina Bergfeldt det här handlar om. Och man måste ju säga, när man börjar ta upp de här grejerna i medierna, då är ju inte det, som sagt, det är ju inte ägnat att hylla vederbörande då för sina tappra insatser för folkbildningen och såna här grejer. Det är ju inte det det handlar om, utan det är väl snarare kanske det att visa att de här människorna är inte särskilt kunniga på särskilt mycket saker, och till och med kanske anmärkningsvärt okunniga på oväntat många saker alltså. När vi snackar allmänbildad alltså, det är ju lite sådär, och så står det i rubriken då, visar en förbluffande brist på allmänbildning i vissa ämnen. Ja, man får nog säga så här att det där var väl ändå inget överbetyg åt de som hålls för att vara väldigt trovärdiga och kunna svara för den allmänna folkbildningen. Det här var inget bra ju. Men det här kommer ju alltså i Aftonbladet nu. Mm. Men det är som det är nu helt enkelt. Och ja, nu är de ute i programmet för två raka förluster då, och det är ju i samma, skriver man då, deras meritlista då i det här. Och de är egentligen helt hopplösa de här två. Och man kan väl säga så här, det är ändå de två som är liksom mest i märket då. Alltså, det finns ju inte, eller rättare sagt, det finns ju rätt mycket damer i ja, mellan 40 och 60 där, som är rätt så irriterade på den här Bergfältskan då. Och den här kajaltypen där, han, ja, han är ju mer en skämtfigur på det viset. Alltså, han ser ju till och med konstgjord ut. Va, så att det, kan det vara tanken här? Vad ska vara så egentligen? Är det där verkligen det bästa sättet som opinionsbildningsstrategerna kan hantera den här situationen på? Är det så? Eller? Kan det vara? Ja. Ja, vi får se. Vi får se. Kongressen flörtar med en katastrof, säger man nu. Med den amerikanska kongressens beslut
Att finansiera regeringen till mitten av februari avvärjer inte krisen för att den federala kassan sinar om staten slår i sitt lagstadgade skuldtak. Tankesmedjan The Bipartisan Policy Center varnar för att Biden-administrationen står inför en likviditetskris redan inom 2 veckor, skriver TT då alltså. För att undvika inställda betalningar krävs ett snabbt kongressbeslut enligt tankesmedjan. Kongressen flörtar med en finansiell katastrof och de tar julledigt utan att hantera skuldtaket, säger Shai Akabas, ekonomidirektör på The Bipartisan Policy Center. Jaha, säger vi då, den där dagen innan den där jävla julafton, va? Fan, det är det. 1913, va? Mm. Ah, ja. Då kanske man skulle kunna dra igenom någon liten bestämmelse. Det har gjorts förr då, man säger. Svinhuggor igen, eller? Det gick ju bra den gången. Om man plockar ner sammansättningarna i kongress och senat kanske. Nu här inne med hjälp av några valhistorierna. Och sen trycker på någon form av bestämmelse, förordning, lag. Dagen innan där. Det skulle inte vara snyggt. Det skulle det väl vara. Mm. Kan det vara så när man tänkt? Vi får se, helt enkelt. Men det ska vi inte utesluta heller. Vi behandlas med förakt, men nu förändras allt. Och det handlar om kortväxta idrottare i Irak som får lite backning och för att de är så korta, vill jag säga. Men ja, det här är Omni och ja, vad ska vi säga? Vad sägs om att ge fan och göra indelningar i samma utsträckning, så skulle det inte vara några problem överhuvudtaget. Det är väl så. Det här med att kräva liksom på något vis att höjdhoppare som är under 1 meter långa, eller höga då kanske, eller vad man kallar det för, ja, ska ha lika stor publik på ett olympiskt spel. För annars känner de sig kränkta. Det är någonting som till och med svenskar borde förstå nu, är kanske lite löjligt. Det blir lite överdrivet alltså. Du får inte kalla mig för kort, för jag är kort. Jag är lång. Jag är en giraff. Ja, idag är jag en elefant. Mm. Och det är din skyldighet att veta vad jag är idag också. Det ska inte jag behöva tala om för dig. Du ska nämligen inte behandla mig på något annorlunda sätt. Även om jag säger att jag är en giraff. Okej. Ja, det där är ju lite svenskt, måste man ju säga då. Kris för Svenska Akademins ordbok riskerar att gå i graven, och det vore väl för väl om det blev så. Och den här Svenska Akademin har naturligtvis spelat en rätt så avgörande roll när det gäller den här språkvården. Faktiskt. Och det är klart att om man nu ägnar sig åt att se till att människor har allt färre ord att beskriva sina tankar och känslor med, då blir det ju också lite mer torftigt med tiden. Och man kan väl säga att Sverige som sådant i allmänhet måste nog sägas vara lite hopplöshetens, ja, religion och heliga rike och såna här grejer. Och ja, i allmänhet och kanske Norrland i synnerhet då. Och det är ju så att säga lite mer synd om oss om det är någonting, och det är alla andras fel och så vidare. Och vi har ju faktiskt ingen som helst del i det här när det gäller och kommer till vårt eget känsloliv och hur vi ser på tillvaron och hur tillvaron ser på oss, va. Vi har ju bara en rättighet att bli kallad för långa, även om vi råkar vara korta och så vidare. Mm. Det här är ju alltså en hel jätteapparat av olika parametrar och instrument som används för att få oss i det här mindsetet, eller i den här mentala konstitutionen eller dispositionen. Och den här språkvården i den tappningen och omfattning som nu har varit, den är på väg ut alltså med badvattnet. Och så måste det naturligtvis vara. Man kan aldrig bli på något annat vis igen. Så är det. Och ja, vem som har dragit nyttan av det här? Ja,
Det är Nobelpris, det är Nobelstiftelser, det är Knut Alves Wallenbergs fonder och hej och ho som vanligt. Det är ingen skillnad. Mm. Och på TV4 så är man ju naturligtvis tvungna att visa att man gör någonting för att inte journalisterna ska framstå som allt för trovärdiga. Och där körde man upp då häromdagen då det här med ja, en liten snö. Insyltad Bagdad Bob typ då som skulle beskriva trafikkaoset i Västsverige och han hade inte sett en spårvagn på hela dagen och så åker spårvagnen bakom ryggen på honom. Det var lite så att som när man skulle gå in i Irak och den här Bagdad Bob då sa att det fanns inga stridsvagnar och det här gick bra och så vidare och så vidare. Han var givetvis köpt då det här. Och det här är naturligtvis samma sak fast nu går åt andra hållet då. Och ja, vad ska vi säga? Lycka till. Det kommer att bli bra i alla fall. Jaha. Vattenfall, sätt fart på vindkraftsbyggandet. Och det är ju lite intressant det där att man tar upp det nu. Och det är väl naturligtvis det är nödvändigt också. Det här måste komma fram. Folk måste förstå. De här vindmotorerna som går att köra. Av flera olika anledningar. Alltså inte bara att slösa energi utan men det man kan väl tänka sig så här. Finns det enskilda vinstmaximeringsintressen i det här? Mm. Då är det ju som det är. Faktiskt. Och då kan man säga så här. Att man ägnar sig åt prisupprätthållande verksamhet. Det får man faktiskt se som lika givet som att OPEC är en kartell. Det är inte annorlunda alltså. Det är precis samma sak. Mm. Och frågan blir då. Är de här prisbildningsmekanismerna, är det någonting som gynnar samhället i stort? På något minsta vis? Nej, det är det inte. Det kan ingen säga. Och fine om dieseln kanske kostar, vet jag, 5, 6, 7 spänn. Något sånt där kanske. Vad det kan röra sig om. Det får vi nog faktiskt leva med. Men resten, nej, är ytterligt tveksamt. När kilowattimmarna tar vägen som de gör nu. Det är nödvändigt helt enkelt. Det måste bli så. Folk måste förstå. Vad är det här för något? Folk måste förstå vad den här vindkraften är för någonting. Vilka effekter har det? Vad handlar det här om? Kan det där vara liksom bra? Är det miljövänlig det här egentligen? Används den på ett sätt som är rimligt överhuvudtaget? Är miljöeffekterna genomgångna? Det kunde vi konstatera då att när lagen då från 1919 som ligger till grund för då älvarnas utbyggnad och reglering där. Den är ju lite så där helt enkelt gammal kanske då. Och innan dess var den från 1600-talet. Ja. Ja, det där är ju liksom ingen vidare. Och de här miljöutredningarna, ja, de kommer ju visa sig också ha samma gedigna underbyggnad om vi säger som så. Lite lätt frånvarande. Lite lätt. Mm. Folk måste förstå. Optiken måste klarna. Det tar tid. Vi har lång väg att gå i det här innan vi är framme. Eller rätt sagt, vi kommer aldrig fram. Det är resan som är målet. Men det kommer att bli mycket bättre. Och det kommer att bli bättre rätt snabbt också. Fast först måste det bli sämre. Först måste det bli sämre. Det måste kännas. Det måste bita. Och ja, i girighetens mecka och hopplöshetens rike här i Sverige så ja, då är det väl penningpungen då. Det finns väl inte så mycket annat faktiskt. Helt enkelt. Jaha, det här med en politiker som renoverar för dölja styckmorden som kom handlarna från Nyköping. Det där är lite eljest alltså. Det handlar om Karlbergskanalen. Det här med att slänga kroppsdelar i Karlbergskanalen, det är ju snart en kulturyttring, höll jag på att säga. Att det här kommer just nu. Ja, det är som sagt mycket som ska upp. Det handlar om obducenter. Det handlar om rättsläkare. Det handlar om Palme. Det handlar om Thulehuset. Det handlar om Estonia. Det handlar om Hollocks business. Det handlar om utpressning. Det sitter ihop. Allt ihop.
sitter ihop. Allt är ett. Så är det också. Ja, faktiskt. Och Norge, de har kommit på att det här med NATO-trafiken nära Ryssland, det verkar mera, så att säga, sinnesstämningsskapande på ett negativt sätt. Och jaha, Norge var med och grundade NATO, men vilka intressen var det då som egentligen bestämde i Norge? Ja, och nu ska vi se här. Det är väl i och för sig då samma intressen som vanligt, skulle man väl kunna säga. Och det har ju att göra med Ljungaverk, det har att göra med Norsk Hydro, det har att göra med aluminiumoxid, det har att göra med tungt vatten, det har att, ja, skapandet av Norsk Hydro, det har skapandet av Nobelprisen, det har att göra med en massa sådana här saker. Mm. En av NATOs grundande medlemmar försöker skyndsamt dra tillbaka spänningen och minska risken för konfrontation med Ryssland i ett ögonblick som den anklagade retoriken kring Ukraina fortsätter att sätta förbindelser mellan Ryssland och Europa på kant. Norges utrikesminister Anniken Huitfeldt har meddelat att det skandinaviska landet vill att amerikanska, brittiska och andra NATO-flygplan och fartyg ska hålla avstånd från Rysslands gräns. Det är viktigt för Norge att vara militärt närvarande i vår omedelbara omgivning. Men mycket nära den ryska gränsen så tror vi att vi gör det bäst själva faktiskt. Alltså. Ja, med norska flygplan och norska fregatter, de där som går på grund och sjunker, räknas inte lite kanske då, jag vet inte. Fast det kanske är bättre att de gör det, det är kanske så man menar också. Det är grundläggande för oss, Anniken Huitfeldt berättade det här för tidningen Världens Gang, alltså, och hennes ord översattes och presenterades i ryska mediekanaler, lägger man till då. Och det kanske är bra att det här finns på Zero Hedge då, och det vill säga på andra sidan Atlanten. Det säger ju på något vis att man är medveten någonstans om att de här strukturerna ser lite annorlunda ut till sin grund än vad kanske många människor har förstått fortfarande. Och Joe Biden, han gör ju såna här vanliga grejer då, som han till exempel hävdar då att han var en nära anknuten till Israel då, när han egentligen gick i plugget redan, alltså var, han kände Golda Meir och så vidare. Så här. Det här är ju liksom ingenting som i alla fall inte Israel kommer att uppfatta som ett styrketecken från Joe Bidens sida. Det är helt säkert. Man gör det ändå då. Och alla medierådgivare i hans sammanhang då, de missar det här med att säga till. Alltså. Jaha. Ja. Hur kommer det sig egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det blir inte förtroendeskapande i de breda lagren av befolkningen i alla fall. Det är helt jävla säkert. Jaha, det var ju i det tyska 30-talet vi inte skulle hamna, skriver en Peter Wendblad som en ledare i SvD då. Och ja, vad ska vi säga? Bilden på Annie Lööf visar i alla fall att avståndet mellan bakfickorna har ökat radikalt, och det beror förmodligen inte på ett för litet födoämnesintag, eller födoämnesintag ska vi inte kalla det för, kanske för intag av massa saker eller hur? Ja, och ja, kan det möjligen bero på att de regisserade intressena bakom det här är samma då, alltså samma bakom det som hände på i Weimar och de här. Och det här kan man se på amerikanska medier nu också då, att man börjar ta upp, komma ända bak till Weimar och det här. Men det, och så pratar man naturligtvis om hyperinflationen, och det kan man väl säga så här, att det här med monetärmekaniken är ju svårt, särskilt i USA. Men det här, de här hyperinflationerna vi ser till exempel i, eller såg i Weimar då, eller i Zimbabwe och sådär, det är ju någonting som handlar om kontanter. Då blir det ju också frågan, vem fan är det som tillverkar kontanterna? Ja, det är inte landet själva i alla fall, det är det helt säkert. Det finns kanske något företag som, ja, tidigare någonstans låg i Tumba bruk, eller som kanske möjligtvis hamnade på Malta sen och sådana här grejer. Och om det nu handlar om hyperinflation så lär det finnas kontanter inblandade där. För hyperinflation med privatkontrollerade räntebelastade krediter, det blir svårt alltså helt enkelt. Eftersom räntekostnaden hela tiden stiger, det kommer ju inte bli så att de här pengarna kommer ut i cirkulation i realekonomin på det viset. Det har man haft stora problem med att få ut de pengarna dit ändå, kan vi uttrycka oss lite stillsamt som. Mm.
Så det blir ju aldrig det. Ja, men hur som helst då. Det är inte riktigt samma case liksom. Men det får man får ha liksom ett lite pedagogiskt översyn. Att man måste göra sådana, för det går inte att ta allting på en gång. Man får ta lite elefant. De får äta från ett annat håll på sin elefant helt enkelt. Jaha. Och ja, boken handlar om den tyska Weimarrepublikens uppgång och fall och hur nedmonteringen av demokratin faktiskt skedde med stort folkligt stöd, skriver man sådär. Och ja, även om Carter hett ser många samverkande orsaker lyfter han fram att folkstyret förstördes inifrån, det kan man ju säga, av de demokratiska partiernas agerande. Ja. Ja och nej, men de var ju under kontroll då, även i Weimar och det här. Och det var ju liksom så att det var uppbackning bakom Adolf Hitler, men det är något sånt där som det glöms ju bort alltså. Av en anledning naturligtvis. Men det proportionella valsystemet innebar att det var konstant svårt att bilda stabila majoriteter med ständiga misstroendeförklaringar och regeringsombildningar som följde. Alla partier intog oförenliga positioner som till slut gjorde det omöjligt att regera med demokratiska medel. Ja, man får nästan intrycket att det var meningen att det skulle bli så jävla manövrerande för att få till den slutliga eller den lösning som man faktiskt sökte. Det politiska systemet gick i baklås och tyskarna tappade tilltron till folkstyrets förmåga. Folkstyrets förstördes inifrån av de demokratiska partiernas agerande. Och det är ju helt enkelt inte sant. De demokratiska partiernas agerande var styrt utifrån i det här. Och det var de så att säga, i Tyskland, och främst kanske de tyska industrialisterna med Krupp och ja, det där gänget och som och Thyssen och så vidare, Termeer och Bosch och så vidare, som stod för det där. Och ja, det är inom ja, demokratin blev ett spektakel. I alla samhällen och demokratier finns konflikter mellan klasser. Och klasserna finns som man ska kunna skapa konflikter då. Religioner, regioner, kön, etniciteter och så vidare, skriver Carter Hett. Ingen demokrati kan dock fungera särskilt länge om de inte det är grupper som är oense är beredda att kompromissa med varandra. Alltså det sämsta av allt dåligt här, att inte låta vad som är rätt i förhållande till verkligheten styra. Det är ju liksom själva poängen. Och annars när man är i utredningssammanhang, då har man ju en tid och innan man gör en utredning så har man ju då, ja, förutom utredningsdirektivet då, så har man ju så att säga, man definierar mål och begrepp och såna här grejer för att så att säga inte hamna helt fel i semantiken i förhållande till varandra. Vad är det för nominellt värde på ett ord egentligen? Ja, och så vidare. Den här är ju en riktig jävla lök som har skrivit. Därför tar vi upp det. Det låter ju bekant på något sätt det här tycker han. Men var det inte just det tyska 30-talet som Sverige skulle undvika att hamna i? Och då kan man ju då som slutsats i det här dra till med då. Hur i helvete skulle det vara möjligt då? Det är ju samma jävla bakomliggande intresse. Det är inte ens ett annat namn på det. Och vad den här jävla tralljöken håller på med att skriva, ja det kan man fråga sig alltså. Men å andra sidan, det måste finnas det ena och det andra nu. Folk måste fortfarande tvingas att tänka efter. Vad är rimligt egentligen i det här? Vilka intressen är det här? Vilka krafter verkar för vad? Vilka effekter sökt? Vad är det för jävla effektsökeri de där håller på med egentligen? Ja, och så vidare. Och Annie Lööf, ja, hon ser ut att ha smort kråset en gång för mycket minst. Jaha, det är frågan som vi måste ställa oss. Har vi verkligen ett klimatproblem? Så slår snön och vinterkylan mot elbilarna. 40% av de som kör elbilar idag har inte kört i snö och kyla tidigare. Det har sålts så mycket elbilar senaste tiden att vi nu, det vi såg i södra Sverige var många elbilisters första erfarenhet av rejält vinterväder, säger Fredrik Sandberg, chefredaktör för Elbilen i Sverige. Men jag skulle inte bli förvånad om man lägger fokus på att elfordonen har blivit stillastående i kylan. En och annan fossilbränslebil har säkert också fastnat, säger Stefan Persson, enhetschef för elektromobilitet vid forskningsinstitutet RISE. Eller RISE kanske på svenska då. Allt fler svenskar kör elbilar. Utvecklingen går fort. I oktober var 23% av de totala nyregistreringarna rena elbilar. Uppmärksamheten kring elbilar är naturlig.
Han antyder att elbilar i snödrivorna kan låta som ett större problem än det verkligen är. Samtidigt är det ingen tvekan om att kyla och snö minskar elbilarnas räckvidd. Medan mellan tummen och pekfingret har en elbil i genomsnitt en tredjedel kortare räckvidd när det är kallt, säger Fredrik Sandberg, chefredaktör på tidningen Elbilen i Sverige. Bilen drar mer ström då kylan påverkar batteriet, däcks friktion ökar mot snön, luften blir tjockare och ger ökat luftmotstånd och el går åt till värmen i kupén. Han tillägger, det finns inte större risk att bli strandsatt om du kör elbil än om du kör en personbil, bensinbil. En van och påläst elbilsägare löper sällan sådana här risker. Jag vet att när man kör elbil det inte går åt med ström och saker kan hända på vägen. Därför måste man alltid ta höjd för det och ladda lite mer än vad man behöver. Sandberg konstaterar att det är tuffare att köra elbil på vintern, det vill han inte sticka under stol med. Samtidigt har elbilen fördelar i vinterförhållanden också. Den är betydligt säkrare på vintern för det är lättare att kontrollera antispinsystemen med en elmotor. Ja, men det finns också en annan aspekt när man består i en bilkö under lång tid. Jag sitter hellre fast i en bilkö i en elbil än vad jag gör i en bensinbil på grund av utsläppen från avgasrören. Det har hänt olyckor med kolmonoxidförgiftning, har det? Ja. Men jag vet inte om diesel var så farligt med det med kolmonoxid nog kanske, nej. En skillnad mellan bensinbilar och elbilar är möjligheten att komma igång om tanken eller batteriet töms. Har du en bensinbil räcker det med en reservdunk. För elbilen är det inte riktigt lika lätt och en möjlighet att koppla en sladd då till en annan bil då. Och det här är på gång då tycker han. Åh, jag vet inte. Det är en lite sådär, ja. Det är ingen reklam för elbilar helt enkelt, men det måste tas i delar. Det är som sagt rätt många som har lagt rätt mycket pengar på det här med elbilen och det ska väl kanske möjligtvis vara en minnesbeta inför vad som komma skall nu då. Det måste ju vara, det handlar om folkbildning, det handlar om pedagogiken i den här folkbildningen också. Och det handlar om att människor faktiskt ska rannsaka sig själva och sina egna val i det här och faktiskt stå för sina egna val i förhållande till sig själva även om det råkar visa sig att man har tagit jävligt gruvligt fel i den meningen. Ja, så är det. Och ja, vidare då. Sveriges uppvaknande kan bli omskakande, skriver Rolf Gustafsson, och det är i Svenska Dagbladet. Det kan man ju säga så här, är ju lite sådär anmärkningsvärt. Man får ta det i delar, men nu sköljer så sagt det iskalla vattnet över Isengard i Ljungaverk kan vi säga som exempel då. Men ni kommer ju ihåg det här med filmen när man släpper loss vattnet över Isengard och änterna gör det helt enkelt. Ja, ursäkta igen. Det är kallt kan jag meddela och man blir snuvig. Det eller också det är covid. Eller det heter den här Moronic, höll jag på att säga. Ja, den som vill orientera sig om vad som väntar utanför Sverige kan börja med att studera de ståndpunkter som den nya tyska koalitionsregeringen enas om. Det är ett mycket omfattande och precis dokument. När man når fram till sidan 131 finns ett stycke om synen på EUs framtid då. Och där kan man läsa att tyska regeringen vill använda EUs framtidskonvent för reformer och undersöka nödvändiga företagsförändringar och så vidare. Och sålunda återkommer Tyskland till en gammal grundtake från Konrad Adenauer och Walter Hallsteins dagar. Målet är en nytt europeisk federation. Och det är ju kanske speciellt. Och det, i det, den meningen kan man säga, är det det som krävs för att montera ner den djupa staten så får det ju bli så. Mm. Det vill säga man har kapat EU som verksamhet och institution. Och det handlar, då handlar det ju mycket enklare, det handlar ju inte om att äga, för det här ägandet, det tar ju längre tid att spela sig till då, man säger. Jaha, och ja, nu visar sig nu i alla fall att Tyskland och Frankrike har likartade ambitioner i stark kontrast till den hållning som Sverige brukar ta, och det är ju lite latch. Och kan det möjligen, vad kan det bero på att Sverige inte har en annan hållning? Kan det bero på att vi har företagsintressen, eller vi har en finansfamilj i det här landet som har tidigare i alla fall kontrollerat EU men som inte gör det längre då? Kan det vara så? Och Frankrike och Tyskland kanske har tummen i någonstans eller någon annans tumme i ögat. Kan det vara så? Det kan det vara faktiskt. Och det ska man inte glömma bort alltså. Jaha. Man, ja, vad ska vi säga? Det kan vara frestande att avfärda allt det här då. Liksom, som lite politisk operett. Men
Ett intensivt nära samarbete mellan Frankrike och Italien kan ytterligare driva på reformmöjligheterna inom EU. Bakom nya fördraget ligger den italienska politikern Sandro Gozzi som tillhör den inflytelserika vänkretsen med den franska presidenten. Gozzi kopplar samman den nya tyska regeringens EU-linje med den nu institutionaliserade förstärkta samarbetet mellan Italien och Frankrike till ett nytt kraftfält i EU. Triangeln Berlin-Paris-Rom kan komma att bilda ett epicentrum i EU och väcka frågor till alla, ja, de som hamnar i marginalen, exempelvis i Stockholm. Och vad handlar det där om då? Det är klart att det kan behövas en sån här EU, men det som jag sagt hela tiden, EU kommer haverera i sin nuvarande form och tappning som det gamla CIA-projektet har varit då, med bröderna Dahl i botten och ivrigt instruerade då av gänget på Arsenalsgatan 8C. Helt enkelt bara så. Och ja, det går så sakta steg för steg i USA med de här valfuskgrejerna, och det får väl hållas lite på den delen nu, för man måste i kapp i en rad andra sammanhang, allt ifrån Myanmar till ja, det här lilla fönstercaset då med Durham som växer allt mer i det här och skapar en ganska så stor oro inom ramen för den djupa statens verksamhet. Det är bra. Ja, testades negativt, hade mutationen, och jaha, omikrons spridningseffekt oroar forskarna. Tidigare infektion tycks inte ge något bra skydd mot den, och nu kommer allt fler exempel på att omikron inte fångas upp av coronatesterna. Flera flygpassagerare visas bära på viruset trots negativa covid-test. Vi kan alltså inte testa det, och det går inte att skydda sig och ingenting, och dessutom är det inte särskilt farligt. Nej. Men vi kan konstatera att det behövs rätt så speciell pedagogik för att bryta igenom de här förnekelsevallarna som finns då i hjärnbarkarna på människor i allmänhet. Alltså, det är rätt så mycket motstånd i den meningen faktiskt. Jag har kritik mot Spotifys vd efter miljardinvestering. Det handlar om herr Ek då, som har investerat i krigsmaterielindustrin, och det kanske inte var så där jävla lämpligt timingmässigt då, och ändå så gjorde han det. Och vad kan det då möjligen bero på? Ja, han hade inget val, tror jag faktiskt, och det är en del i det här spelet i folkbildningen. Finländska försvarsmakten uppges föreslå att det blir amerikanska Lockheed Martins modell F-35 som blir landets nästa jaktflygplan. Man förespråkar alltså inte JAS Gripen, och det är ju lite tjurigt då kanske, kan man tycka för några, men det bara flyter på tycker vi faktiskt, och det är ju någonting som är bra, och det ligger i linje med vad som ska göras för att motverka den djupa staten. Kylan gör prisrekord här nu på eftermiddagen igen, och det är ju som förväntat helt enkelt, och laxfälla sa vi då med avseende på tusenlappens namn då. Ja, det är väl inte så mycket att... Det finns inget tak för hur dyrt det kan bli. Nej, det tror fan det. Det borde det inte göra. Eller omskrivet då. Den mänskliga dumheten är oändlig, kan man ju säga också. De kommer inte fatta hur dyrt det än blir. Nej, det kanske de inte gör. Och då får man ta till andra metoder. Men då får man prova det här först. Helt enkelt. Då får det bli alla vägar som provas. Eller fler vägar som provas. Jaha. Och hur oroliga ska vi vara för att Kina mångdubblar kärnvapnen, undrar Wolfgang Hansson. Ja, vi får väl säga som Donald Trump då, att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga betydelsen och innebörden av kärnvapen. Så. Och så förtydligar vi oss inte mer i den saken. Nej. Jaha. Vi hade, oj nu måste jag nysa snart. Ja, 1800-talet Sveriges största, världens telefontätaste land, och byggdes 1897 också jordens dittills största anläggning i sitt slag. Ursäkta mig. Ja, telefontornet, och på den vägen är det. Och 1931 så hade vi faktiskt rena avlyssningsstationer i det här landet, 1000 stycken.
Det är rätt många ändå. Inte lite i alla fall. Det är det inte. Nej. Jaha. Och i Indien är det 14 döda. Och det beror på att armén misstog de här för att vara då upprorsmakare. Och det kan man ju tycka är lite förärligt. Men... Ja. Det går så när man skottar snö helt enkelt. Ja. Och ja, det har bäring på Myanmar det här. I, liksom det ligger i Indiens avlägsna nordöstra region längs gränsen till Myanmar. Och innan Myanmar händer ju saker nu samtidigt. Och ja, donnan där, hon har ju fått kåken helt enkelt för lite, ja vad var det nu, lite brott mot covid-idiotin och sådana här grejer. Som sagt. Och F-35 istället för JAS alltså. Och ja, det är väl lite tråkigt. Hultqvist tyckte det var jättebra. Mm. Det kanske är meningen att det ska gå så bra för Hultqvist faktiskt. Kan det vara så? Helt enkelt. Ja. Kan två fullvaccinerade åka hiss tillsammans? Och nu är det den här jävla Matti som är i farten då. Och tillsammans med Jenny som har större glasögon än någonsin. Och jag tror att Jenny flyttar utomlands faktiskt. Jag tror att det blir som det blir helt enkelt. Och... Det är i sådana fall skulle det vara en indikator på att ja, Steffo Törnqvist, han är ju liksom som han är, men han är inte, jag tror inte han är helt tröstlös sådär. Så han är, ja, jag känner lite folk hans umgäng i alla fall. De tycker inte det, han är helt värdelös sådär. Så att det, ja, vi får se helt enkelt. Jaha, och sen har vi då tramset då med Anna Hedenmo och Magda Gad. Och frågan är väl liksom om det är så mycket kvar när man ser det där. Det här jävla kalla älvvattnet alltså. Det blir man förkyld om man badar i något? Jag har badat i den här älven. Ja, lite motsvarande då. Det är för kyld och det är för kallt. Och ja, det är löjets skimmer som gäller nu när de håller på så här. Och folk ser att det är löjets skimmer. Folk reagerar på det. Vad är det för skit liksom? Är den ena dummare än den andra? Vad är frågan om? Ja, och så vidare. Mm. Man greps med miljontals kronor på Arlanda. Det är, ja, vad ska man säga, en turk. Det är nog ingenting som sker bara om en slump. Det är helt säkert. Ett telefonföretag har riggat telefoner för att kunna avlyssna. FBI ska kunna avlyssna. Det framkommer nu att det finns sådana företag, och det finns fler sådana företag med andra ord. Encrochat är alltså ett företag av en massa företag i de här sammanhangen. Swedish House Mafia ställer in festivalspelning. 2 av 3 medlemmar har covid, och de har ju dessutom en del andra kopplingar, de här Swedish House Mafia, och det kan man ju säga är lite eljest faktiskt. Ja, ja, inga signalvärden alls alltså. Jaha, Meta asks users to send nudes. Nu måste jag snyta mig. Det där är ju alldeles förfärligt. Är det inte det? Jo, men det är det ju. Och nu kan man ju säga så här. Nu måste man nästan folk förstå då liksom. Skicka nakenbilder. Jag menar, fattar man inte nu, då fattar man ju inte det. Och det kan man ju säga i så fall lite konstigt. Ja, ja. Jaha. Insnöad natt på Ikea. Ja, det kan man ju tro kanske att det är. Men det säger nog någonting också. Och man kan nog säga att nu måste man börja tänka på lite olika saker. En sak man kan tänka på, det är att det här företaget inom Ericsson, eller området av digitala tjänster där, som det som går så dåligt hela tiden. Och det, och man från Handelsbankens sida föreslog uppstyckning till och med av det här. Och, ja, vad fan är det där för någonting egentligen? Och det har ju backat 50 miljarder. Fan, det är en hel del stålar alltså. När fan skapades det där egentligen? Och vad gör de där? Det är ju kan man ju inte ens veta vad de där gör tydligen. Det finns ingen som helst transparens. Varför sitter jag tjatar om det för? Jo, för att det där
är någonting som kom till i samband med att någon dök upp i presidentsammanhang. Tidsmässigt alltså. Det är konstigt. Mm. Någon som sedermera tog kontrollen över Ericsson. Mm. Vad gör de där egentligen? Ja, det verkar. Och den där firman i Ericsson, där den är väl ändå kopplad lite till Investor. Det var ju Kamprad också, var det inte så? På något vis i alla fall. Det var inte så. Någon liten koppling. Någon banker om inte annat. Sådär alltså. Mm. Eller är det inte Kamprads egen avsikt? IKEA. Ja, ja. BBC, The Love of Money. Ja, tredje av tre. Alltså, det där är ju liksom BBC som skriver om, eller pratar om det där med, och det är Mervyn King som pratar, och BBC, tillhör inte det någon form av Red B? Jo, det gör jag. Ja, det gör jag, just det. Det kan man också tänka på i det här. Och det falska hotet från Ryssland i dagens arena är lite speciellt alltså. Nu har man i dagens arena då alltså en klar genomgång vad det här egentligen är, för det är klar och klar, men en i svenska sammanhang klar genomgång för att det här är bara en bluff alltså. Det är bara opinionsbildningsskit alltså. Mm. Så nu går det fort med utvecklingen i den delen. Mycket, mycket, mycket fort. Och då är det lite glädjande att veta då att SD har sagt då att de drar sin gräns då innan ett samarbete med Ryssland. Ja, det är i alla fall ingen folkbildning i den meningen. Det kan man ju inte påstå. Inte i upplysning i fråga om verkligheten i alla fall. Även om det, man kan ju tycka att det är det också i och för sig. Sådär. Ja. Forskare, statliga utredare köps upp inför den här karantänen då. Det är ju lite sådär speciellt. Alltså flera statliga utredare som har haft uppdraget att utreda privata vinstintressen i den offentliga sektorn erbjuds jobb inom den privata välfärdsindustrin och över natt blivit välbetalda och lobbyister. John Lapidus, forskare i ekonomisk historia, skriver på DN Debatt att karantänsregler kan som hindrar detta borde införas. Och ja, det får man väl ändå se som ett axiom. Det är helt självklart att det inte borde kunna vara så. Nu kan man ju då fråga, varför har de inte sagt något tidigare? Är det nyhet det här då eller? Nej, det är det ju inte. Två covid-smittade efter det här berömda men ändå inte så berömda OSSE-mötet i Stockholm. Och ja, i amfetaminets avloppsvatten, höll jag på att säga, men avloppsvattnet med amfetaminet i Gävle, så ja, Tullverket är tillbaka nu och folk börjar reagera på det här och tycker det är lite eljest, kort sagt. Och när den här skitsopan Andreas Cervenka börjar låta som han gör, då är det ett läge. Ett annat läge är det när det kommer upp bilder som i alla fall ska föreställa Madonna, och, men jag tror att ni kommer från Madonnas sida på något vis. Och det är väl det som gills, om det är hon på bilden eller inte på bilden kanske spelar ingen roll, men där är det i alla fall någonting som i bakgrunden står give me your fucking money as known as pay taxes bla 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 bla. Det blir lite Greta, det blir lite möjligt, det blir lite svenskt kort sagt, och det visar sig att den här bilden är gjord av en svensk konstnär då i det här sammanhanget, och det kan man ju tycka är, ja, det är ju bra faktiskt. Det visar ju så att cirklarna sluts då i den meningen. Och det är ju väldigt viktigt i de här sammanhangen faktiskt. Det ska man väl säga. Och ja, det är ju många som upptäcker då att Facebook och Twitter beter sig annorlunda, och så måste det vara. Och som vi har sagt hela tiden, de här måste ha varit kontrollerade för jävulst länge sedan för att kunna genomföra det här folkbildningsprojektet och vidta mått och steg för att kunna påverka olika utvecklingsriktningar och få olika effekter. Och då har man nödvändigt att göra en massa, då har man naturligtvis, ja, man har fått blivit avstängd, man har fått kanaler beslagtagna och så vidare. Så här så har det varit också, så måste det gå till för att skapa legitimitet och trovärdighet åt hela, så att säga, verksamheten som bedrivs här nu.
helt enkelt också. Global vapenhandel växer när världsekonomin krymper, och det är ju som det är naturligtvis, och det handlar ju inte till någon liten del om det dolda ägandet i de här industrierna och vem sitter på vilka patent då i det här, och hur så att säga sker då debiteringen. Det går ju att minska omslutningen på de här företagen rätt dramatiskt genom att använda då skatteparadis och så vidare. Det kan man också tänka på nu. Faktiskt, ja. Oljeeldade Karlshamnsverket är igång då, och de eldar för Polen i det här, det vill säga vi i Sverige tar klimateffekterna och miljöeffekterna och Polen tar energin, och då tar de här, ja, kraftbolagen tar då pengarna. Det är ju väldigt bra så där. Eller kanske det borde kunna vara så, jag vet inte. Eller är det någonting vi ska bry oss om överhuvudtaget? Eller är det här en optikgrej för att folk ska förstå att det här handlar om folkbildning? Kan det vara så? Ja, det kan det kanske vara. Precis. Kryptobörs hackad, miljarder stulna. Hur fan vet någon det? Hur vet någon det då? Ja. Precis. Och ja, vad ska jag säga? Prins William avslöjar om Diana 30 år senare. Det där är lite sådär speciellt också. Varför släpper inte det där? Varför hänger det kvar hela tiden? Varför finns det jägardirektivstyrd opinionsbildningsmedier numera? Vad beror det där på? Finns det något i botten på det? Eller varför var det jävla tjat bara? Det är fan andra människor som har dött också i olyckor. Eller är det här någonting annat? Ja, jag vet inte. Eller det vet jag visst, men ja. Utnämningen av Jeanette Gustafsson visar hur regeringen styr svenska medier. Och man kan väl säga så här, det är väl inga sådär jättenyhet, va? Men det är bra att det klargörs lite mer här. Och i det här fallet då så är det ju Fabian och gänget där på Granskning Sverige som hamnar i märket. Och det här blir, men det var ju samtidigt som det skedde, var det ju faktiskt en del andra som också hamnade i märket. Men ja, inte drabbades i samma omfattning. Varför det blev så eller inte kan man ju möjligen diskutera sen då. Men ja, det må ju vara. Ja, och den här Suu Kyi då i Myanmar, hon fick kåken då, och ja, vad ska vi säga, det är ju inte liksom någon sån här supersensation, det börjar ju där och naturligtvis skriker en massa organisationer att det är fel och måste frisläppas och så vidare, men nej, det kommer mer längs den vägen, var så säker. Ja, och Sverige är inte ett mellanmjölkland, vi är ett extremt land, har då Andreas Cervenka kommit fram till numera, och det är väl inte så mycket att be för egentligen. Han, ja, ni har väl sett de där videoklippen med honom, och jag pratade med honom på Kulturhuset och sådär. Ja, han är liksom ingen krigare om vi säger som så då. Det kan man inte påstå. Inte det minsta. Och sen ett inklipp på Zlatan där dessutom. Jag vet inte vad han menar med det. Ja, han verkar göra en del för pengar i alla fall, så kan vi ju säga. Så kan vi säga. Ja. Pressen ökar på Ericssons slukhål. Bristen på insyn skapar irritation. Och det här slukhålet, det är alltså frågan om det här lilla delen då. Och så att säga, det här affärsområdet digitala tjänster. Och vad ska man säga? Det där är ju någonting som folk måste faktiskt försöka sätta sig in lite grann i när den här då bildas då i mars 2017. Det är alltså alldeles efter Donald Trump har tillträtt som president. Det där är ju liksom lite lustigt, och den har ju naturligtvis planerats sedan länge, och det innebär att då satt ju den här anrättningen med taggar på runt halsen, den satt ju liksom klar redan. Och den skulle ju bara dras åt lite för att det fanns några bångstyriga med i strukturen. Svårare än så är det inte faktiskt. Det kan ni ju tänka på i det här. Och ja, Biden tänker inte åka på OS då, och när det gäller diplomaterna i alla fall. Och ja, det är väl så att det här med OS och bröd och skådespel, det får väl stå för vad det är numera, kan man tycka. Mm. Den bäst före datumet är passerat. Det tillför inte ett skit för människans utveckling i princip. Inte i dagens läge. Inte i det här samhället.
den tiden har gått liksom. Ja, ja. Vi kan ju konstatera då att när det gäller det här kursraset på Evolution Gaming, det är någonting som har lett in till en illegal spelhärva. Den spelhärvan finns i Vietnam, och Vietnam har en svensk historia som inte är att leka med i så motto. Och det handlar naturligtvis om underrättelsetjänster, det handlar om CIA, det handlar om krypto, AG och kanske framförallt då handlar det här om Investor och att krypto AG och krypto AGs förhållande till Investor. Och det här krypto AG hade ett avtal med NSA om att installera bakdörrar på de maskiner som krypto AG utvecklade. Och ja, det här Evolution Gaming då har fixat och trisslat och trasslat i Vietnam. Och ja, vad ska jag säga? Nätcasinobolaget Evolutions plattformar ska enligt Bloombergs artikel ha använts av kriminella i Vietnam och upptäckts ha gjort det upptäckte man vid razzia mot en illegal spelning i Ho Chi Minh-staden, och man grep 59 personer. Det här är det största tillslaget någonsin i landet i de här sammanhangen. Och ja, 3,8 miljarder dollar kryptovalutor som Ethereum och Tether. Ja, jag vet inte. Det är nog så där att det finns väl lite narkotika där också. Det finns massa såna här grejer. Faktiskt. Och det är svårt att säga. Alltså, men det är en sak i alla fall jävligt säker. Och det är ju det här med ja, William Odom som då kallar till sig biträde. Han var NSA-chef en gång på 1986 där. Och ja, han kallar till sig CIA-chefen Robert Gates då för att ställa en enda fråga. Who told the Kong about the Cry AG? Alltså. Mm. Och ja, men det är ju förärligt om Vietcong visste liksom vad amerikanska soldater befann sig och sådana grejer. Det blir ju tokigt då helt enkelt. Och vem fan var det som ställde till det där? Då kan man tänka amerikanska morsor så där som lite sura när deras söner då. Ja, när CIA håller på med den här typen av verksamhet och den som har gjort det här möjligt är den som sitter på de här kontrollerna då. Vem det var, ja. Det kan ju bli dålig stämning helt enkelt. Det var ju lite protester mot det Vietnamkriget. Verkar det som. Sådär. Ja, och det handlar om Dallbröderna, det handlar om kopplingarna till bröderna Wallenberg och så vidare. Det här. Men det känner ni ju till numera. Annars kan ni ju kolla det. Ja, söka på bloggen helt enkelt. Jaha, och det ska bli könsbalansregering i Tyskland för första gången. Och det är väl inte det enda som kommer upp. Då kan man tänka sig onsdagen då. Ja, så kommer väl då något annat upp. Då kan man tänka sig till exempel det här med valfusk. Och då kommer det nog bli lite stelt och tråkigt skulle jag vilja påstå. Sverige och Norge i konflikt stoppar el till varandra. Ja, vad ska vi säga? Exponering av kraftförsörjningsbusinessen till exempel och del i moderna kriget. Och en konflikt bubblar mellan Sverige och Norge efter att efterfrågan på el ökat under den senaste tidens energikris, skriver Bloomberg. Sverige har blockerat Norge från att använda det svenska nätet för att flytta energi från olika producenter i regionen, något som Norge svarat på genom att kapa elektriciteten till Sverige. Det här är inte en bra utveckling, säger Christian Holz, energikonsult på Merlin och Metis. Och det är ett riktigt jävla stekagäng alltså. Ja, disputen gäller om elledningar som går inom båda länderna och ska hjälpa Europa att kunna dela med sig av förnybar el. I vanliga fall flödar energin där dit priserna är höga, men det kan stoppas genom manuell intervention. Och frågan är ju varför vi ska ha en elproduktion som flödar dit som priserna är höga om de här energibolagen är privata och enskilt vinstmaximerande. Beats me, så att säga, lite näsvist sagt kanske då. Och den nya näringsministern som är då naturligtvis, ja, jag vet inte, Karl-Petter Thorvaldsson, alltså vilken jävla fackbas alltså, ja.
Ja, han öppnar för gruvor och kärnkraft, energi, motorn för nya gröna jobb. Och det är viktigt att Sverige öppnar fler gruvor och börjar bryta sällsynta metaller, och säger nya näringsministern Karl-Petter Thorwaldsson till DN. Han uppger att de flesta metaller som behövs för att ställa om finns här, men de ska brytas med en mycket sträng miljölagstiftning, säger han till tidningen. Och samtidigt uppger han att ny svensk kärnkraft inte är ute ur bilden, trots att det troligtvis inte kommer att bli någon. Ja, vad ska vi säga? Jättebra alltså. Helt enkelt. Ja, 4 år fick Suu Kyi då, och vad ska vi säga? Det är inte mycket att be för. Det kommer mera, och det kommer i timing, eller tajmat till omvärldsutvecklingen. Så är det också. Och ja, det tror väl någon det. Blinken, Andersson, viktig för demokratimöte, och Magdalena i alla fall, ja, lojal mot vissa intressen, och det får man väl förstå att hon är för familjens skull. Men ja, som sagt, stackeltider är vad det är. Det är vad det är, kort sagt. Och att hon ska föra feministernas talan, ja, det får väl bli så då då. Det kanske inte alla feminister kommer uppskatta så där in i helvete mycket. Påven och hans verksamhet är en sak. Det finns andra inom den kristna kyrkan som faktiskt håller fanan ganska högt då. Och en är den här arkebiskop Vigano i Italien. Han har faktiskt tagit bladet från munnen rätt många gånger, och nu håller han på för fullt. Allting som en människa från den, så att säga, församlingen öppnar munnen behöver inte innebära att det alltid är dåligt. CNN, ja, håller på med självrannsakan öppen, som vi sa i början. Och ja, regionen chockhöjer parkeringsavgifter för vårdpersonal, gäller Stockholm. Och det kan man ju säga, det är väl lite bra då, då. Och det gäller ju att få folk att vakna nu. Och nu ska det kosta då 1200 spänn i månaden att jobba på sjukhus i parkeringsavgifter. Och det är väl bra, kan man tycka. Inte alls fel faktiskt. Det är, imorgon så släpper vi nya föreläsningen faktiskt vid 10-tiden. Just den där förmiddagen. Och ja, med det så kan vi väl anse att det här snuviga myset är över. Och ja, den här veckan har börjat, och ni ska ha stort tack. Och det här är fantastiskt, helt enkelt. Det här kommer att bli jättebra. Det är helt säkert. Och jag önskar er med detta en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Och då ska jag inte vara så snuvig. Okej, hej!